Oggi siamo qui per intervistare la scrittrice svedese Annika Thor insieme al traduttore Salvatore Verola. Giusto. Allora, inizialmente vogliamo parlare un po' della biografia e della sua storia. Ad esempio, cioè, qual è il suo scrittore, scrittrice preferito? Vem är din favoritförfattare? Jag har många favoritförfattare. Jag har levt så pass länge så jag har hunnit läsa många böcker och skaffa mig många favoritförfattare. Men min favoritförfattare för barn är Astrid Lindgren. Ah, ne ha molti di scrittori favoriti perché ha vissuto sufficientemente a lungo per ne averne tanti, però sicuramente la sua scrittrice favorita per libri per bambini è Astrid Lindgren. E da lei ha preso il modo di scrivere, il linguaggio, oppure? Har du tagit från Astrid Lindgrens sätt att skriva och språket? Nej, inte språket tror jag, men vad jag har tagit från Astrid Lindgren eller lärt mig av Astrid Lindgren är att man kan berätta nästan vad som helst för barn. Man kan berätta roliga historier och allvarliga historier och sorgliga historier om livet och döden och kärleken och stora och viktiga frågor, för det gjorde hon. Non tanto lo stile o il linguaggio, quanto più che altro da Astrid Lindgren ha imparato che sui bambini comunque si possono fare diversi tipi di storie, si possono fare storie d'amore come storie tristi, si può fare qualunque tipo di storia che comunque andrebbe bene per un adulto. Inoltre le volevo chiedere se ha scritto anche altri libri. Hanno scritto andre böcker? Tre frågan. Andra böcker än den som vi talar om här eller än altri libri, cosa vuoi dire, altri libri oltre questo di cui parliamo? Questo di cui parliamo di Obbligo Verità. Ja, det är andra böcker med en sanninghet. Ja, jag har skrivit ganska många andra böcker. Jag tror att jag har skrivit 16 böcker nu. De flesta av dem är för barn och ungdomar. Jag har också skrivit ett par böcker för vuxna. Ha scritto 16 libri, la maggior parte sono per bambini, però due sono anche per adulti. Men på italienska finns bara 5 av mina böcker, det är Sanning eller konsekvens, och så är det en serie på 4 böcker om 2 judiska flyktingbarn som kommer till Sverige under andra världskriget. Però in italiano sono tradotti solo 5, questo di cui parliamo, più altri 4 che parlano di 2 bambini rifugiati di origine ebraica durante la seconda guerra mondiale. E inoltre ha vinto dei premi, titoli per questi libri? Ho vunnit non pris per böckerna, domanda böckerna. Ja, jag har vunnit ganska många priser i Sverige och också några i andra länder. Bland annat ett pris som heter Deutsche Jugendlitteraturpreis som är ett stort tyskt barnlitteraturpris och ett i Polen. Och jag har varit nominerad till ett pris här i Italien med just Sanning eller konsekvens, men då kom jag på andra plats av 6 böcker. Sì, no, di premi ne ha vinti tanti, incluso in Germania un premio importante per letteratura ai bambini, anche in Italia è arrivata seconda ad un premio importante. Continuo. Ci puoi raccontare brevemente la trama del libro Obbligo Verità? Kan du berätta kort det som handlar om din bok? Ja. Ja, mycket kort så handlar det om en flicka som heter Nora som har varit god vän med en kamrat som heter Sabina i många år, och Sabina överger henne och blir istället bästa vän med Fanny. Sì, il libro parla di Nora che ha una buona amica che si chiama Sabina, che però l'abbandona, cioè smette di essere sua così buona amica. Samtidigt finns det en flicka i deras klass som heter Karin som blir mobbad, framförallt just av Fanny och Sabina. Och boken handlar om hur Nora ska förhålla sig till det här, hur hon ska kunna stå upp för vad hon tycker att det är fel att mobba, men ändå inte själv bli utsatt eller illa behandlad. E nella classe di Nora c'è una bambina chiamata Corin che improvvisamente inizia a essere appunto oggetto di mobbing della sua ex amica Sabina, e quindi il libro parla appunto di questo, dei pensieri di Nora che è contraria a questo che sta succedendo, però non sa come fare o non ha la forza di evitarlo.
E secondo lei qual è la parte più bella di questo libro? Fedei, vilken är den vackraste delen av din bok? Det är slutet när Nora inser att hon måste göra någonting åt situationen, att hon har gjort fel och att hon måste på något sätt be Karin om förlåtelse. Och när hon går hem till Karin och ringer på dörren så slutar boken med att dörren öppnas på glänt. Det tycker jag är det vackraste, därför att där är alla möjligheter öppna igen. La parte più bella per la signora Tour è la fine del libro, quando la protagonista Nora, in italiano, si rende conto che deve fare qualcosa contro questa situazione. Allora si reca a casa di Corin e suona la porta, e quindi il libro finisce con Corin che apre la porta, e il libro ci dà in questo modo la speranza che finisca bene anche per questa bambina. Nome Corin. Mentre scriveva il libro si è medesimata in uno dei personaggi? Medan du skrev boken har du känt dig in i någon av karaktärerna i boken? Ja, framförallt i Nora, för det är hon som berättar historien, hon berättar i jag-form om vad hon har upplevt. Men jag tror också att för att kunna skriva om en karaktär så måste man alltid kunna identifiera sig med honom eller henne. Så att jag kunde också identifiera mig med Karin som blir mobbad, men även med Fanny och Sabina som är mobbarna. Sì, sicuramente si è identificata con il personaggio principale, sia Nora, però è chiaro che quando scrivi un libro hai la necessità di identificarti con ciascuno dei personaggi, con Corin, come con Nora, con chiunque. E un'altra cosa. Ah sì. E secondo lei per quali altri motivi una persona diventa bulla? Paffobliman en som mobbar? Det är en väldigt svår fråga att svara på. Jag tror det kan finnas många olika skäl till det. Ett kan kanske vara att man själv har blivit mobbad tidigare och vill nu hämnas på någon annan. È una domanda difficile a cui rispondere. Uno dei possibili motivi che si è a propria volta da bambini stati oggetto di mobbing e quindi si vuole vendicarsi in qualche modo. Med Fanny, som är den främsta mobbaren i den här boken, tror jag att det är mera så att hon känner sig så osäker på sig själv. Hon känner sig så ensam också, därför att hennes föräldrar bryr sig så väldigt lite om henne. Så att hon tar ut sin ilska, sin aggressivitet på någon annan som är svagare. Però per esempio nel libro è Fanny la persona, il personaggio che è quello che compie maggiormente il mobbing, è una persona, cioè una bambina che ha dei problemi con la famiglia, è quasi abbandonata dalla famiglia, e quindi ha maturato un'aggressività, un'amarezza interna che è quello che provoca il suo voler fare mobbing. Noi abbiamo finito le domande, ringraziamo in particolare Nica Todi per essere venuta e per essere anche stata disposta a fare questa intervista, e per Salvatore Verola che abbia anche collaborato nel tradurre. Tack så mycket för att komma här och tack till alla som har medverkat i den här intervjun. Grazie da parte mia. Grazie a lei. Okay. Grazie a voi.